Det var ju då den här gamla realskolan som gick i graven 67. För att efter det blev ju då högstadiet för alla som gick i skolan, och alla skulle då gå 9 år i skolan. 62 gick jag ut därifrån, och 61 hade jag ju fyllt 15 och börjat åkt moped. Min far hade ju cykel- och mopedverkstad på den tiden, så jag fick en sprillans ny Monark med fotpinnar, som var ju det första. Var det här i Sandviken där. Låg där efter Länsmansvägen 4, som det heter idag. Hade det i källaren, och sen bodde vi där, och sen ovanpå bodde väl även min farmor och faster. Det var ju rätt vanligt på den tiden att det var lite generationsboende. Ja, jobbade ju en sväng då på Sandvikens järnverk, på manufakturavdelningen på Cefab. Så det blev ju väldigt mycket hantering av skidstavar och skidstavsrör och liknande. För det var ju den stora produkten de hade där. Men sen tillverkade de ju mycket annat. Det var pilbågar, det var pilar, det var hoppribbor, och jag vet inte allt vad det var. Det var ju en rätt kämpig tid med väldigt mycket tentor och liknande. Och vi hade ju väldigt mycket praktiska övningar också på labb. Gick ju då på telelinjen där. På grund av platsbrist så fick vi gå de sista 2 åren nere på Sjömanskyrkan i Gävle. Annars så hade ju Tekniska gymnasiet ett eget hus då där på vid Västra vägen. Sandvik, jag var ju tämligen nyanställd då, men Sandvik firade då på, det var väl på höstkanten tror jag, 100-årsjubileum. Och där fick vi vara med och hjälpa till. Det var jag och 2 till som fick stå och blåsa ballonger med helium i, så att de skulle flyga iväg själv. Och alla de där ballongerna släpptes ju då på ett evenemang som var på Järnvallen. Och sen på kvällen blev det ju middag och lite grejer, men tyvärr fick ju inte man som nyanställd vara med på det. Och var väl lite för ung för det kanske också. Jo, jag gick ju med i scouterna på sent 50-tal någon gång var det. Och var ju med på lite alla möjliga aktiviteter. Det var ju mycket olika läger. Det var, ja, vad ska man säga, olika träffar. Och scouterna var ju rätt aktiv på den tiden. IOGT hade ju en scoutkår i Hofors, en i Sandviken. Det var väl 3 i Gävle bland annat. Så att det var ju väldigt många som var engagerade. Och 62 tror jag det var, då hade ju vi ett stort läger för hela Sverige som gick i Norge, strax utanför Drammen. Efter gymnasiet fick jag en, vad ska man kalla det, praktikplats på datacentralen. Och den var ju tidsbegränsad då tills dess att jag skulle rycka in i lumpen. Datacentralen på den tiden, det är ju lite annorlunda än vad som gäller idag. Det var ju hårdkort som gällde för det mesta. Och den här IBM-datorn som de hade där, en IBM 1402, den var väl inte ens lika kraftfull som en vanlig PC är idag. Och den kunde ju inte göra speciellt mycket, utan det var ju mest utskrifter de körde. Det var ju statistik och det var löner. Det var väl i stort sett vad
man använde datorn till då. Och jag fick ju vara med lite grann då på förbehandlingen där, för att alla de här hårdkorten var man tvungen då att sortera i rätt ordning. Så att de skulle då vara sorterade då på anställningsnummer till exempel och lite sådana grejer. Det var väldigt mycket manuellt jobb före. Sen var det ju tre killar som jobbade då som operatörer där och skötte inmatningen i datorn. Sen då på hösten 67 flyttades datacentralen ner till bankkontor 67. Och då hade man då köpt in en, eller hyrt in en betydligt större dator med bland annat 10 Winchester-minnen. Och med hjälp av de minnena så kunde datorn sortera en hel del. Och så att förjobben blev ju betydligt lugnare i efterhand. Ja, en stor grej på 60-talet, det var väl då att man tog körkort 64. Och var ute och åkte en hel del bil. Min far hade ju då en Simca Vedett V8 som han fick åka med från början. Och början där blev det ju förfärligt åkande på den så kallade raggarundan. Det var ju ifrån, om man ska man kalla det, Baldersplan och ner till järnvägen fram och tillbaka. Och rätt vad det var så stod ju polisen där och stoppade en och funderade vad man höll på med. Så att de försökte ju hålla lite koll på trafiken där. Senare blev ju det stopp på den där trafiken, att man efter klockan 10 fick man ju inte åka genom centrum. Men det var ju lite senare. För de som bodde där var ju lite störda av all den här biltrafiken. Och en del bilar var väl inte direkt tystlåtna heller. Så det är väl ett rätt stort minne det här med bilar och grejer. Jo då, Sunkan fick stå till tjänst rätt ofta. Och ja, vad heter hon? Rigmor fick ju också vara med och sälja korv. I och för sig då, 67 gick vi över till högertrafik. Och helgen innan så var det jag och två kompisar tog bilen och åkte ner till Kungens Kurva i Stockholm och köpte korv. Och så åkte vi hem igen. Så det är väl ett minne man har kvar ifrån det här bilåkandet också. Ja, det var ju lite småk. Det var ju mycket folk i farten då på natten. I samband med, det var ju ett gäng som var ute där och tittade då. Och sen dagen efter så var man ju ute och försökte köra på höger sida. Och det gick ju rätt så bra ett tag. Men sen rätt vad det var, då var man ju inne då på vänstersidan igen. Och det var ju väldigt mycket omställningar. Kommunen hade ju folk ute överallt då med då vägmärken. Och det var, man hade ju förberett då med, vad heter det, målning på vägarna och så vidare. Filuppdelningar och sådana grejer. Så det var ju rätt mycket aktiviteter den helgen, 3 september 67. Ja, då gick jag skolan i Gävle. Och vi var ju några stycken som åkte bil gemensamt. Och det blev ju då, man tog ju sig inte fram då på Riks 80 som det hette på den tiden. Utan det blev ju att åka via Östanbyn och Bäck in till Gävle. Och där kunde ju inte bussarna gå heller, så att man kunde ju inte åka buss till och från Gävle under den där översvämningen. De i Östanå hade ju skaffat fram ekor
för att kunna ta sig in till Sandviken bland annat då. Mycket av centrum hade ju redan blivit ombyggt då på 60-talet. Hyttgatan var ju mycket på 50-talet. Det blev förnyat med höghusen och det här. Nej, jag var väl inte så förfärligt mycket med där ute. Det var ju rätt vanligt då att fira gökotta där ute på Gunnarudden ett tag. Sen höll ju vi till rätt mycket upp efter Gärdraån och kobroarna där. Var det där bland annat att fiskar och på dagarna. Och så sen gav bort fisken till de som hade katter. Och så fick man skällning hemma då, för jag fick ju inte åka iväg och fiska själv, tyckte de på den tiden. Nej, men där uppe kring blev det väl väldigt mycket. Och på den tiden fanns ju även folkparken kvar. Så att det måste ju vara väldigt tidigt 60-talet. Då var det ju ofta dans på lördagskvällarna på folkparken. Sen en kompis och jag, vi gick dit då på söndag morgon. Och lyfta lite grann på de här trallarna som fanns där, för då låg det mycket pengar som folk hade tappat där. Så då kunde man känna sig rik. Min far höll ju på väldigt mycket då, på den tiden när folk lämnade in en cykel. Och då skulle ju den då totalrenoveras, och de bytte ju det mesta mekaniska på dem. Och sen skulle de ju lackas om. Och då behövde han ju ha färg till det. Och han hade ju kompressor och färgspruta och grejer. Så jag fick ju åka ner till Linds färghandel väldigt ofta och köpa färg åt han. Och övre tempo är väl en affär man kommer ihåg. Bland annat den här branden som var där på tempo har väl satt sig på minnet lite grann. Den fick ju till följd att de sålde ut en massa rökskadade grejer billigt efter det. Och det var ju en förfärlig anstormning här i stan då. Ja, då vi blev väl en hel del bio vi gick på. Vi hade ju 4 biografer i Sandviken då. Och ju Roxy, Rex, Saga och Grand. I och för sig lite före 60-talet har jag ju minnet av att där kunde man då gå på matiné. Och för en krona fick man då inträdesbiljett och en tablettask. Men det bör väl ha varit någon gång på 50-talet då. Men när det kom filmen så var vi väl ett gäng som ofta gick på bio också. Och det var ju oftast mer eller mindre fullsatt på biograferna på den tiden. För det här var, TVn hade ju börjat komma igång då på början på sent 50-tal och tidigt 60-tal. Och jag kommer inte ihåg sen när TV2 kom, men det var ju inte så mycket att välja på TV:n egentligen. Men ett minne jag har är väl att Godtemplet uppe i Västanbyn, de hade en TV stående på scen. Sen fick man betala 25 öre för att gå in och titta på TV en kväll där. Så det var ju väldigt mycket vi tittade då på kvitt eller dubbelt. Det var ju ett väldigt stort program på den tiden. Med Bärens. Ändå hade ju vi TV hemma för far min, förutom cykelverkstaden han hade, så sålde han radio och TV på den tiden också. Så att på 60-talet fick väl jag vara med och klättra på tak och montera TV-antenner. Och
Det var ju innan Gävlesändan hade kommit igång, så då skulle man ju då pejla in Nackasändan. Och beroende på väder och vind så blev det ju snöstorm ibland på tvn, och ibland vet jag fick vi in Rai, italiensk tv, för att tydligen hade då tv-signalen studsat i atmosfären och kom ner och då styrde ut Nackasändan. Så, jag vet, en tv den var ju tämligen dyrbar på den tiden, även fast de var väldigt små. Ja. Bilradio hade man väl i de flesta bilar då redan på den tiden. Men det var ju oftast då Radio Luxemburg som gällde när man var ute och åkte. För att övriga sändare, de hade väl inte den musik som man tyckte var någonting att ha. Men det är klart, den där musiken på den tiden, min far han jobbade ju också som plåtslagare nere på Sandvik. Och ibland när min bror och jag spelar musik, då tyckte han, det låter ju som en plåtslagarverkstad där. Då var det musik han inte tyckte om. Ja, det var den vanliga popmusiken vi lyssnade på den tiden. Det var ju inte alls någon sån här Metallica eller hårdrock eller något sånt där, utan... Men det var väl lite grann som generationen före inte tyckte att det var så mycket att ha. Elvis och Tommy Steele började ju dra igång redan på 50-talet. Och det blev ju lite, vad ska man säga, att de var ju, de konkurrerade ju med varann. Och vi hade ju en skolkamrat som var 2 år äldre som gillade Elvis väldigt mycket. Och det gjorde att resten av klassen, vi gillade ju då Tommy Steele. Nej, det var väl... Den typen av musik gick ju väldigt mycket på Radio Luxemburg också. No. Ja, affärslivet var ju väldigt annorlunda då på den tiden jämfört med nu. För bara hemma där i Västanbyn hade vi ju 3 affärer. Vi hade ju Hovlund som då låg närmast där jag bodde. Sen hade Silan Åberg en affär lite längre upp. Och sen hade ju Konsum en affär mitt i Västanbyn. Och sen fanns det ytterligare en affär i Östanbyn. Och mycket av de här affärerna var ju det här med att handla mjölk och de bitarna. Och från början gick man ju och handlade med mjölk, hade med sig en kruka för att få med sig mjölken hem. Sen kom ju då glasflaskorna med pant. Så att de lämnade man ju tillbaks när man köpte nya mjölkförpackningar. Och likadant var det ju då med grädde och andra mjölkprodukter. Och tittar man på de här gamla Konsumaffärerna, det fanns ju även en uppe vid Klangtorget. Och de affärerna var ju oftast uppdelade då i 3 enheter. Och en enhet för mjölk och liknande. Ja, en enhet för speceri och en enhet för kött och charkuteri. Så det är ju inte som det är i dagens läge med de här stora affärerna vi har nu. Utan det var ju väldigt specialiserat då på den tiden. Tidigare där på 50-talet körde man ju speedway.
på Järnvallen. Och där var vi ju och tittade på ett antal gånger. Och sen fotboll var väl sånt man gick på ibland också. Jag var där och tittade, jag var aldrig med i det hela. Det har ju dykt upp lite grann nu på Facebook. Ifrån den här jänkartiden. Och det var väl Monica Sterner och en till som lyckades, ska man kalla det, dansa hela vägen fram och tillbaka. Nej, jag vet, det var fler som var med där och de var ju totalt, vad heter det, ja, träningsverk. Det var ju otroligt mycket folk hela tiden. Jo, den här jänkan gick ju då efter Järbovägen. Så de startade ju då vid Karltäcksbacken, var det väl som låg där då. Och gick upp till Gärdefors och där vände de och så tillbaka igen. Och då hade de väl en bil med högtalare och grejer. Så att det blev musik hela tiden för dem. Och det var väl IOGT som drog igång den biten, tror jag. Det blev ett världsrekord. Ja. Jo, de kom väl med i Guinness. Har jag för mig. Röd rök i skyn, röd rök som viskar att lek minst du kan, lek minst du kan, snart är du man. Visslor i skyn, visslor som ropar att lek minst du kan, lek minst du kan, snart är du man.